Hejsan gott folk! Idag har vi torsdagen den 16.2.2023. Och nu vet ni vad som gäller. Det är pannkaka och ärtsoppa och inget annat. Jo då. Bara utrikespolitik i gårdagens debatt på TV2. Man undrar varför. Bara utrikespolitik i gårdagens debatt på TV2. Allt för att slippa tala om det gigantiska problem vi har i Sverige som sossarna är medskyldiga till. Och misstänkt farligt föremål på Landvetters flygplats vid en sorteringsterminal och ett misstänkt farligt föremål upptäcks vid röntgen. Polis på plats och en avspärrning runt byggnaden är upprättad och nationella bombskyddet är på väg för vidare undersökning. Inga personer finns i riskområdet och flygtrafiken flyter på normalt. Det var igår detta alltså. 3.30. Nationella bombskyddet bedömer föremålet som ofarligt och avspärringen har avhävts. Ingen misstänkt om brott. Nej, det är ju aldrig så att det är någon som är misstänkt överhuvudtaget. Den 15 februari 23.18, mord, dråpförsök i Göteborg. Skottlossning mot en lägenhetsdörr i Järnbrott. Ett flertal skott har avlossats mot en lägenhetsdörr. Inga personskador och platsen är avspärrad för teknisk undersökning. Och tekniker är på väg. Det här var igår också då. Dörrknackning pågår, ärendet rubricerat som försök till mord samt grovt vapenbrott. Ja, jag vill bara säga det att är det här som en viss person, Morgan Johansson, säger att det händer inte så mycket i Sveriges land nu. Det är så tryggt och så ser vi klara bevis på att det verkligen är tvärtom. Polisen har aldrig haft så mycket att göra som nu. Så att det är någonting som ni ska söka till så kan ni söka till polis. För de har följt upp att göra. Morgan Johansson sa ju också då för länge sedan att vi ska ordna med så mycket poliser. Fler och fler poliser ska det bli till i Sveriges land. I vårt kära fädernesland. Men varför behövde en massa poliser om inte det sker en massa brott? Det är någonting som inte jag begriper. Har jag fel kanske? Är jag fel inrättad? Om det inte händer så mycket brott och farligheter i Sveriges land som Morgan Johansson påstår, då behövs det väl inte så många poliser, eller? Och då behöver jag inte bygga ut fängelserna heller då precis som de vill göra. Det var ju någonting som man läste på nyheterna att fängelserna i Sverige, de är ju överfulla och det ska byggas ut ännu mer fängelseplatser. Men jag begriper inte detta för att Morgan Johansson säger ju det. Nu säger jag det igen. Att det händer inte så mycket i Sveriges land. Ja. Det är någonting som inte stämmer där. Jag får inte ihop det, faktiskt. Det är mig en gåta där. Och hur Socialdemokraterna som har ställt till det här eländet kan fortsätta öka. Fortsätta att öka, det fattar inte jag. Är det någon där ute som förstår det? Så välkommen, jag begriper inte i alla fall. Varje dag så händer det ju skottlossning, mord och rån och allt möjligt. Alla möjliga hemskheter i Sveriges land. Som aldrig hände i Sverige förut när vi var nästintill en homogen befolkning. Då hände inte sånt. När det är massa bomber och grejer och massvis med bilbänder och allt möjligt elände som inte hände då på den tiden.
det händer nu. Jag tror nog faktiskt att det, jag vill påstå det, att det var nog bättre förr när vi var nästintill en homogen befolkning. Nu har de förstört Sveriges land totalt. Det är rena kaoset här. Ja, man är väldigt, väldigt, väldigt besviken på hur de har ställt till en sån förstört, ett sånt fint land som Sverige var en gång i tiden. Det vill till hårda nyper och andra annat folk, duktigt folk, för att ta tag i det här eländet och ställa till det till rätta igen. Och sen ska vi använda pengarna till att hjälpa Ukraina med en himla massa vapen och vapenskrammel. Nej, till och med amerikanerna backar nu. De vill inte ha med det här att göra längre. Ursäkta. För de har insett det att det, varför ska vi hjälpa till? Det kostar, de är ju i princip bankrupt, om inte jag minns fel, amerikanerna också. De är ju det. De har ju också dåligt ställt, precis som Sverige. Vi har ju nästan inga pengar, vi är ju i princip bankrutt. Vi lever på lånade pengar, miljardbelopp. Och ändå ska vi skänka vapen till Ukraina. Det är väl bättre att man skänker mat och kläder. Det är det folket behöver, särskilt varma kläder nu när det är kallt där. Förlåt. Ja, och likadant är det i Syrien och grannländerna, i grannlandet där. Det behövs mat och kläder. Det är det man ska hjälpa till med. Och likadant som jag säger i Ukraina. Och det, ja, det var även Turkiet som det har hänt hemskheter och jordbävningar och allt möjligt, katastrofer för folket. Så det är likadant som jag sa nu i Ukraina. Mat och kläder, det är det som gäller, inte vapen. Då spär man bara på eländet. Och det är faktiskt så att det sipprar ut nyheter från annat håll. Att jag vet inte. Jag är inte på någon sida, absolut inte. Folk behöver hjälp. Och det eländet som sker, det är hemskt. Men till och med amerikanerna går ut och säger att vi vill inte ställa upp längre på det här. För de har insett det, att det här, de har sagt det själva, det här är inte vårat krig. Och det är det inte heller. Det är inte svenskarnas krig heller. Och de orden att de säger att det inte är vårat krig, det är lite lurigt med det ordet. Så vitt jag vet så är väl ingen nation i världen som vill sälja mer vapen än USA. Det kanske ligger någonting i det jag säger. Jag har inga bevis för det, men något konstigt är det i alla fall. Det tål att tänka på. Jag vet inte. Jag vill bara att de ska gå till förhandlingsbordet och se till att få slut på det här kriget. Oavsett vem som ligger bakom. Det bryr jag mig inte om. Det här kriget måste ta slut. Men en sak vet jag. Att Ryssland är en kärnvapenmakt. Och jag vill förhandlingsbordet. Det är det som ska gälla. För annars kan det gå väldigt illa. Och det är ingen som vill det. En kärnvapenmakt, den tror jag nog inte man klarar av så lätt. Det får jag säga, att där är nog ryssarna överlägsna. Jag vill inte säga det. Jag vill ha ett förhandlingsbord.
att det ska bli fred oavsett vem som ligger bakom detta. Det är det som gäller och ingenting annat. Vi ska hjälpa till med förnödenheter och mat och kläder. Punkt slut. Det är det enda bästa. Och då var jag klar med mitt här, lilla här idag. Innan dess så, om ni vill så kan ni kanske skänka en, swissa en slant till 0739448241. Alltså 0349448241. Men det är ingenting som, jag glömmer bort det nästan jämt. Så att, så är det med den saken. Och de pengarna ska gå oavbrutet till att hjälpa de som har det besvärligt. Även hjälp till andra länder kanske. Och, men i första hand hjälp till de som har det besvärligt här hemma i Sverige. Absolut. Inget snack om den saken. Det ska pengarna gå. Det är inte så mycket man får in. Men de pengarna ska gå dit och jag ska göra som sheriffen i Angered. Jag ska, Hasse, jag ska redovisa varenda öre. Absolut. Det är viktigt. Och så vill jag passa på att säga det, om ni lyssnar på den här videon, ni som gör det. Det skulle komma in en dam nu på lördag klockan 8 på kvällen. I våran video, men hon ringde och bad så lämna återbud helt enkelt. Så det, vi får se om vi hittar någon annan som kan vara med för övrigt. Annars får Hasse och jag köra liven själva. Det går ju också bra. Men sen vill jag säga så här. När ni är ute och kör, om ni kör bil, låt buset köra förbi så kommer ni hem levandes. Oavsett om ni ska upp genom eller ner genom landet eller var ni ska någonstans. Och det gäller även på landsbygden. Var försiktiga även där. Och är det så att ni ska över en gata så vet ni. Se er för. Ha inte bråttom över. Se till så att ni kommer över ordentligt. Ni har inte så bråttom som ni verkar. Det tror jag inte. Det är bättre att komma hem levandes än att det ska hända otrevliga saker. Och det är som jag säger på landsbygden också. Och så till arbetsförmedlaren som sa det att vi har ingen plats för analfabeter. Det är inte jag som har sagt det. Så är det. Tack för att ni tittar. Prenumerera, det är gratis och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Hej då!